Hej, välkomna till mig här på YouTube. Jag har kameran på samma ställe som ni har så här steg för steg. Ja, men jag brukar inte ha så mycket att göra just nu. Men jag tänkte visa min nerf. Ja. Först tänkte jag börja med en som är här uppe. Förut visste jag inte vad han heter, men nu vet jag det. Modulus Esk 10. Den är bra för här håller man in och skjuter. Så bara, bam, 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 bam. Den är ju ganska skön. Och sen är den här. Många har nog kanske sett den här. Bara är samma som förra. Den är man laddar så och skjuter. Enkelt. Och sen nästa är nästa är den här Nerf Strike. Den är samma. Man laddar. Ja. Sen här är den här. Nerf Fire Strike, den är ganska skön. Ja, egentligen har jag en till Nerf där nere. Den kan jag visa i en annan video. Annars kan man nog lista ut om man ser på den här, de här två Nerf-krig. Nerf-krig 1, eller Nerf-krig, och sen Nerf-krig hashtag 2. Men det var allt för den här videon. Hoppas ni har någon nerf, även fast det inte är jättetrendigt just nu. Sen bara se vad som är i nästa video. Hej då!